Kan du inte sjunga en julsång? Tack igen. Jag kommer inte ihåg en. Liam, kan inte du komma hit och sjunga också? Jag gör en film. Vi bakar pepparkakor och det är Lucia. Hej Liam. Hej. Kan du sjunga? Javisst. Vadå? Som vadå? Hörru du, jag filmar. Kan du sjunga nu, älsklingen? Okej. Staffan Dahlstad är det. Jag skulle så gärna hade sina svåra skärm. Hör nu sa stjärna i var sirusen. Stjärnorna på himmelen det blänkar. Super! Okej, okay, går vi tillbaka till sacken här. Hur går det här då? Bra. Checkar du pepparkaksteg? Mm. Är det gott? Lite. Ja, cool. Okej, okay, god jul.